Och vi är tillbaka med YouTubers Life. Vi har precis gått in på dagen då vi ska kolla in Mantendo Z. It's pure luck. Blair på ett kort! Blair är på ett kort! Då ska vi se, har ni gjort någonting nytt? Har någonting nytt hänt? Har nya grejer? Du snackar igen. Just stilla med ett post. Fan, alltså du är dum i huvudet! Coolt, sån här boot. Okej, så jag antar att vi drar till konferensen direkt då. Åh, hej! Vi vill exklusivt presentera just... en spelkonsol! Oh my god, let's go! Welcome to the Nintendo conference. We are also exclusively presenting the console that we will hope will revolutionize the video game market, the Nintendo Z. Jävlar. Thank you for attending our conference. Va, ingen har gett mig ett spel än. Start streaming. Ja, de vill att vi ska streama spelet. Sure. Kör på. Vänta, vi måste ha en fin kamera till detta. Ja, den här kameran är faktiskt ganska bra. Nu måste vi göra den här perfectly. Annars får vi inte spelkonsolen. Save video. Den där måste vi snabbt ta och skicka ut och sådana grejer. Okej, vi är hemma igen och vi ska ta och förhoppningsvis ha råd att uppgräva en dator. Vad har vi nu? Let's go. Let's go. Då vi lägger in en extra hårdisk. Och lägger in här ett extra ramminne. 12 render points. Get your Mantendo Z now available in your favorite gaming store. Okej, så om vi kan köpa det direkt. Vi har inte några pengar. Men ingen av dem gav mig gratis grejer. Alla ljög, bokstaden. Det är stängt. Vi kanske inte redigerar den andra videon tillräckligt snabbt, I guess. Nu har vi mycket rendering points. Nu kan vi typ gå in på en sån här. Oh my god. Det här kommer vara en av de bästa visarna. Den är fan on. Vilken jävla hatt jag fick. Kolla in denna hatten. Hashtag fin. Yeah. Ge mig ett gratis spel, fan. Mantendo. Vi kan äta den sista pajen som är på marken. Vem tror du att du är? Hashtag inte jag. Så, nu är jag jävligt trött alltså. Regnar. Men jag tror fan att vi drar till butiken först. Kolla om vi kan köpa en Mantendo Z. Du, vi har så mycket pengar igen. Varför har vi så mycket pengar igen? Varför har vi alltid mycket pengar? Jag hade bara 700 spänn förut. Vad var det jag gjorde? Jag får typ pengar överallt. Jag vet inte vad som händer. Hey. Have you heard of the group Zebra Zombies? They rock. What kind of music do they make? Virtual metal, they play covers of video game music backwards. Låter jätteintressant. Yep, they sound back to front. Get really bad reviews, that's why I like them. Älskar dig, Blair. Här finns den nya Mantendo Z. Speciellt, hur kostar den? Den kostar typ bara... Den kostar pyttelite. Har vi något sånt här som... Vad fan är det? Kunde stå i vägen mer, eller? Jävlar, have you heard of the Elite Games? Jag bryr mig inte ett jävla piss. Jag vill ha ett spel till mitt C. Det ser ut att ligga där. Du, är det en metal card box? Den är bra. Yes. Kan du stå mindre i vägen eller? You. Va fan. Jag vill verkligen läsa på det spelet i mitten här. Kan jag få göra det utan att du står i vägen? Hur fan ska jag kunna köpa ett spel till min Mantendo Z ifall jag inte kan faktiskt köpa det? Vänta, finns det här inne kanske? Jump guys. Här har vi det. Hur kan ett spel kosta så lite? 40 spänn. Jag kan köpa alla spelar värre egentligen. Okej. Tack så mycket. Gå inte att bli för känd helt plötsligt. Den gamlingen ligger, sitter ut och läser bok medan det regnar. Den har två dagar på mig. Den här har bara en dag på mig. Okej, så metal card box borde vi köra först. Vi kör båda i raken. Då känns 10 000 spänn. You are live. Fan vad gött att de vill ha... Alltså det är mycket roligare att göra streaming grejer. Så desto mer de vill ha så streaming saker för pengar så är det bara bättre. 26 000 viewers! Jag började typ 4 000 viewers eller någonting. Jävlar, fick vi 1000 spänn där. Okej, start streaming. Och den gången ska vi göra Santendo, Z, Jump Guys. Börja en livestream direkt efteråt. Jag fan börja med 1500 viewers, fan. Let's go. Nu har vi 17 000 spänn. Helt otroligt. Kan vi uppgradera datorn ännu mer eller? Vad är det mer vi får då? Fan vi gör, varför inte? En till hårddisk och till ramminne! Har vi sålt ett ramminne nu? You're running out of energy. Shit, jag behöver mer energi. My god, vi måste köpa mer mat! Mara, when you get a minute, will you come by the player one? I need to talk to someone. Det är viktigare!
Blair är viktigare än allting annat. My god, hon vill prata med mig. Ensam. Det är en date. Kom igen. Jag vet inte varför hon skulle skriva öppet i sociala medier. Men va? Hon är inte här. Där är du. Hej. Hello Marre. How are you doing with the channel? Menar du i verkligheten eller menar du virtuellt? Dealing with haters growing every day. Cool. Det... Va? Var det det enda hon ville skriva till mig? Hon ville bara fråga hur det gick med kanalen. Det här var fan den värsta dejten jag någonsin varit på. Ja, hur går det med kanalen då? Ja, det går bra. Växer varje dag i alla fall. Okej, hejdå. Köp massa såna här. Så jag har fullt inventory. Ska jag bara slänga ut dem i kylskåp eller någonting. Kan man köpa ett kylskåp? Det var bra. Vad är det här ens för ram? Ingen hade haft en sån ram. Obviously tar vi elden. Mantendo C brinner så hot det är. Hashtag real life. Jävlar. 8000 likes. Let's go. Den videon gick hur bra som helst. Min finaste, mest romantiska video någonsin. Hashtag share. Jag har ganska mycket så här upp och ner i mina känslor i mina videos liksom. Men det gäller när man håller på med YouTube. Då måste man vara som en berg- och dalbana hela tiden. Är man bara normal så tröttnar folk. Storage, skojar du med? Eller har jag haft storage här hela tiden? Nu kan vi slänga in alla de här. Varför har vi lagt dem på marken? Gud. Alla grafikkort har alltid bara legat på marken innan. Vad i hela fan? Vi har haft storage bredvid oss ständigt. Vi går och köper as mycket mat och så vi alltid har mat redo. Vi fyller hela vårt inventory med mat. Åh, hej. DJ Cerulean. If you want my autograph, I'm sure you can get one online. Jävla kaxi. Morsan kommer över liksom bara, varför har du spanska omeletter i hela din låda? Jag vet inte. Nu fan ska vi sova. Ring Xavier. Hi, Mare. The YouTube Awards are being held tomorrow at the theater. The most important award ceremony for YouTube is held on the last day of each season. With prizes for the best YouTubers in the season. My god, you can't miss it. Attend en YouTube-gala. Oh crap. Interview contest very popular today. Okej, då gör vi en intervju på det stället där. Varför är det värsta lava som kommer från himlen? Vad är detta? Det regnar radioaktiv lava. Så jag tror jag kan göra alla de här. Den där J. Ja, det är den där. Men det är mon. Så det vi ska göra nu är upcycle wear. Vart är det? Någonstans är inte det här borta. Där. The traveling fair. Vi drar dit först då. Det är just specifikt det här stånden som är det. Okej, här då. Hur ska jag göra en livestream här om jag inte kan? Är det bara den här mässan som är själva grejen? Men jag kan ju inte recorda en video om det inte går. Fan, ofta det här inte räckte dock. Den är ju där. Nej, då kan jag inte göra det med den här. Jag kan testa dra in här och uppgradera min dron. Jag har ändå lite pengar nu. Anywhere you like. Den kostar 20 000. Crap. It's not my problem your girlfriend dumped you. My order now, Hilda. Let's see if he likes my comment on Insta Life now. Hey Blair, I've already taken care of everything and tomorrow you will have your order. Det här känns som någonting jag måste handla. Have this a mooncake to say sorry for the wait. Thanks, Hilda. Någonting som har hänt eller? That's so sweet of her. If I were you, I wouldn't eat them, va? That was so nice of her. Yeah, suspiciously nice. Alltså åt hon den direkt. Jag körde den vit. Men vad fan så det andra varret? Vad fan? You know, maybe I'll stop trolling and join the zebra zombies. Det har hon redan sagt. Alltså jag antar att jag måste vara mer hånfull, för det är typ det hon gillar, eller? Did I come here just to listen to this? Don't come crying to me when you want my autograph. Nej, så blev hon ledsen. Alltså. Och så sprängs hela butiken. Vad fan händer? Power still out. Tomorrow I'm lodging a complaint at City Hall. Så vi vill dra ett kort här då. Capture. Bara världens simplaste kort. 50 000 likes. Mest tråkigaste fotot i hela mitt liv.
Men det mest tråkigaste texten i hela mitt liv. 50 000 likes. Bokstavligen hälften av alla likes jag någonsin fått. Och så får jag också pengar för det. 4 000 spänn liksom, bara rakt av. Let's go, ska in och göra en intervju, era jävla... Jag tänker vi göra en intervju här. Hej, jag vill bara intervjua dig lite grann. Men cinematisk video börjar. Nice interview. Save. Tack så mycket, hejdå. Det här kommer bli en masterpiece. Antingen masterpiece eller så kommer det bli masterpiece. Bästa intervju någonsin. Hashtag hålla på egen risk. Det finns fortfarande tid över, så varför inte äta två såna här och sen gå och köra stream. Hela hans liv bokstavligen består av YouTube. Det finns inget jag gör som inte är YouTube liksom. Oh my god, 58 000 tittare. Holy shit, vad bra den gick. Kolla hur mycket outpoints det finns på alla de här. Vi tjänade typ 1000 spänn nästan på stream, va? Vi högsta ranken och det var bra trend. Och nu ska vi göra videon. Tar vi den så har vi också råd med den andra. Vi tar den där. Nej! Dagen är slut, skojar mig! Jag har aldrig somnat framför datorn. Hallå? Den är inte i trending längre. Kul! Jag skulle precis publisha den, för fan. Jag är inte arg! Hashtag arg som fan. Fy fan! Alla trender, alltid försöka. Det skulle vara min bästa video någonsin. Åh, oh, just det! Det är ju för fan Insta-life-gala-grejen. 3 p.m. Okej, okay, så den öppnas senare. Ja, vi tar streama lite här ute då i regnet. Snart jävlar ska vi kolla teater. Jag är först i kö. Vänta, nu är det 1 p.m. Alltså, fan. Finns det någon mat jag kan köpa här? Hallå? Har du mat som ger mig energi? Vad fan var det jag köpte precis? Ja, oh, men det fungerar. Hej, ge mig fler. Hej. Ja, oh, man håller ju bara på den så här. Okej. Okay. Natural spring water. Ah, ja, vi tar en sån här. En till. Lägger du upp en till då? Jag får väl köpa den här med då. Säljer du ingenting mer eller? Jag måste ha mer! Jag måste ha hälsa för fan. Jag har fan ätit varenda dricka du har. Och klockan är snart fan 3 p.m. Jag får överleva med hälsa jag har nu. Nu jävlar. Här har vi dem. YouTube Rewind. Welcome to the YouTube Awards Gala, where we will announce the best YouTube City YouTubers of this season. Here on stage are the best YouTubers of this season. Come on. Här ska vi introducera alla de bästa YouTubers där. De står här bak. Klappa nu då. And the best YouTuber of this season, the number one out of all the YouTubers, is Aaron Sports. Oh my god, vilken heja dans. Here is your well-deserved award for having achieved this accomplishment. Congratulations. Jävlar. Oh my god, jag drömmer mig bort om att jag vill ha en sån i framtiden. Vad det nu är. En konstig bot. That's all. Thank you for attending and we'll see you at the next season edition. Jag drömmer mig bort igen. Who knows if it'll all be new YouTubers on the scene next time. We'll soon see. Keep it up everyone and goodbye. Det var en kort gala alltså. De är verkligen så här rakt på sak. Åh, klockan är hur mycket som helst. Jag hinner ju för fan knappt hem. Åh, jag är snart topp 25. Hallå. En dag till och jag är topp 25 alltså. Exavier ringer. Hej Marre. I was thinking that your apartment is starting to get a bit too small for you. Vi ska uppgradera våran apartment. To do this you need to go to City Hall and speak to the mayor's assistant. She will tell you if you have enough money or not. Jag vill a building permit for my house. Jag kan knappt se vad det står där, men jag antar att det står 10 000. Okej, så om jag uppgraderar så får jag ett helt rum till. För 10 000 bara. Ja, oh, sure! Excellent, we'll get started right away with the extension of your house. Uppgradera vårt hus, för fan! Åh, oh, Xavier ringer! I can see you got the license in City Hall. Your upgrade will be finished when you wake up tomorrow. Wait, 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 wait. Så de kommer jobba hela natten på mitt hus och uppgradera det.
samtidigt som jag ligger och sover i det. Okej! Okay. Så här känner jag mig när jag lyckats med något bra. Hashtag best feeling. Best feel. Oh my god. Jag älskar att det är full screen på så här hur man likes gör. Tänker det vara så när man laddar upp någonting. Vad kul. Nu är det från topp 25 till topp 1. Snacka om att gå långt på ett steg. Så när vi har fyllt den här, då är vi nummer 1. Av alla YouTubers i hela världen. Eller va? Nu ska vi se. Vi har uppgraderat vårt hus nu. Vilket jävla rum. Åh oh, gud, wow, a supergalactic YouTuber has been seen. She's in the city hall neighborhood. You got to go meet her, right? Men i alla fall, en annan sak som är nice är också att det här avsnittet är slut. Eller det är inte så jävla nice faktiskt. Men om du vill kolla råmaterial på detta så kan du bara ta och bli en member på den här YouTube-kanalen. Och tack så mycket för att du kollade. Glöm inte att tumma upp, prenumerera och allting sånt här. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra, hej då!